letten het water al af. Dat is vriendelijk op elkaar. Ja, exact. Bro, nog naar net. Zo, bro, thuis toch weer wat in vis. Hallo, trille. And down it goes. Försök att springa upp i ett tryck från andra hållet istället. Om du går lite sakta åt det hållet neråt. Ja, så ger du tryck sen. Ja. Små flugor? Ja, ganska fin. Ja, de är jättesmå. Storlek 8-10, 10 kanske. Med ullsockar eller mer... Ja, men ja, typ ullsocksvariant. En variant. Men du kör väl någon tvåkruks bevingad sak på, men ungefär samma storlek. Har du sett om det är lax eller om det är öring eller vad? Nej, jag har inte sett alls. Den har bara gått och köttat som en jävla dåre. Ja, det är nog stabila. Den har bättre fall. Den har inte ren öring. Nej, jag blev kvar här nere. Jag fick en lax. Ah, ja, jag fick en lax. Nej, den är fin du. Det är en rejäl bäst. Det är nog en 8. Tror du det? Ja, visst. Minst 8 kilo. Jalla Said, jalla, pumpa lite. Alla väntar på dig. Gå nu inte längre, utan stanna där, Kuba. Du behöver inte gå någonstans. Rejäl padd, eller? Jäklar vad den gick när den gick där ute. Ja. Det här är fan overkligt. Ja. Är du beredd att tyda det? Ja, absolut. Den är inte klar ännu. Ja, den ser rätt blank ut faktiskt. Så den är klar. Nej, den vill någonting annat. Kör hela batteriet på den. Den är stor, bror. Stressa inte, lugnt. Skrek inte. 7. Plus 7 i alla fall tror jag, minst. Nej, inte vidare runt. Fan, stopp. Hjälper du han med fisken när du filmar? Eller? Nej, jag tar den. Håll upp den en gång för kameran också på rörligt. Men, det är film så du kan röra den. Och så släpper vi.
Alltså kolla den här paddan. Ta den fram och tillbaka. Nu går den. Alltså vilken bredd det är, alltså allvarligt. Kör fortsätt nu, ta inte upp den. Fram och tillbaka, hela tiden. Ja, jag känner att den börjar. Fram och tillbaka, så här. Jag vill ju nästan ta ner den hem. Han vill den inte komma igång för. Nu börjar den sån där. Bra. Lugna ner dig. Så, ja, bra. Tyst och väva din fisk. Ja, nu är det en rulle.